Like the attention, girl, I know you. But you're everything I want in life. We're fighting danger like kung fu. The love I feel is deep inside. The others don't matter. It's honestly us against the world. We're the perfect team. You're my dream and I just want it. If you ever need a helper, hey, you should know. Det som hände egentligen då med moppen var att jag har ju kört hela jävla tiden. Och sen tror vi att ventilerna har typ gått sönder helt och jävla hållet. Så vi ska byta ventiler istället. För att vi kollar kamkedjan och öppna upp hela skiten, och den hade inte så här kuggat över, för det skulle han aldrig kunna göra. För den var ju skitspänd. Så ventilerna så jävla fel. Och sen sist jag skulle ju lägga upp en video. Nu åkte jag till skolan typ för några dagar sedan. Åkte och köpte batteri till GoPro. För att jag fucking har typ jag har slarvat bort min laddare till GoPro-jäveln, så jag kan inte ladda helveten. Så jag bara, men om jag köper ett till batteri och en sladd. Då borde det funka. Och sen gjorde jag det. Men precis den dagen tänkte jag, men jag måste ladda upp batterierna till fullt innan jag kan filma. Och innan jag gjorde det så drar jag ut med moppen. Och jag visste att topplocket var lite så här risigt. Eller topplocket, vad heter det? Ventiltoppen. Till där den, ja, vad heter det? Ventiltopplocket. Var lite risigt. Den inte var åtskruvat. Men sen när jag körde, då märkte jag att växlarna började gå i dåligt. För det är ju fan skitsamma. Det är ju väl oljan som börjar bli dålig igen, tänkte jag. Sen så startade den knappt. Och sen åkte jag hem, ställde den där och kollade ner på motorn. Då var den helt oljig. Och det var inte bra. Köpte vi nya topplock och eller ventiltoppar och satte på dem, men vi fick ta en extra packning på den översta för att ventilerna är åt helvete. Så nu har vi suttit hela dagen eller morgonen och fortsatt hittat felet. Ja, och vi hittar felet nu, borde den gå. Så det var typ den här, och där den här videon skulle handla om. Jävlar, den där bilen. Fan, du kan åka på vägen alltså. Ungefär det videon skulle handla om. Sen nu ska vi ta en massa snygga bilder och skit på olika miljöer. Så hörs vi i nästa video typ. Så vi säger goodbye, yes.
and having good time. Can't turn back now. We know that there's no room for doubt.